Marcus Wikström. Han älskar fiske, jobbar med det, gör det på fritiden och han har studerat det. Han kan nog det mesta om fiske. Poppers. Det här är utdrag som är gjorda för att gå upp i ytan. De dyker inte under vatten utan egentligen överhuvudtaget. Utan de går och ploppar i ytan då man rör med spötoppen eller tar små vävtag. De skuffar en så kallad en liten vattenbubbla framför sig hela tiden. Får ett sådant ploppande ljud. Och därifrån kommer även deras namn då, poppers. Två stycken här i den här handen så är utvecklade för närmast för abborrfiske. De är ganska små. De här snäpper större så för antingen då för grova abborre men även så naturligtvis gädda. Man får kanske inte lika mycket fisk som man får på många andra drag, men att då man får hugg så kan det vara riktigt explosivt. Gäddan klipper till i vatten utan så det stänker skyhögt. Så att vi kan säga att ett hugg eller en fisk på poppas så är ungefär lika roligt som att få fem liksom på ett normalt drag. Också visa upp en annan som är hör till popperfamiljen men som inte har direkt den här noskon som de två andra. Den här har två stycken, ska vi säga, armar egentligen som går ut åt sidan. Och den här krålar sig fram genom vattnet på det här sättet i vattenytan. Och gäddan tycker av någon anledning att det här är väldigt, väldigt intressant. Och den här dyker som sagt inte heller utan den här går bara plaskar. Syns långt, hörs långt, speciellt på grund av vattenområden. Prova i högsommarvärmen. Det kommer riktigt roligt. Det här kallas på engelska för walk the dog drag. Eller rasta hunden kan vi väl kalla den för på svenska. De har ingen sked här under näsan som vanliga wobblas. Utan även de här går bara och plaskar i ytan. Men med små spödrag och oregelbunden invävning så får vi de här att kana i sidled på vattenytan åt olika håll. Kan svänga helt om emellanåt också. Och det här är också något som retar sommargäddan till vansinne. Speciellt inne på lite grundare vatten. Pröva.